Varmt välkomna till Svedalavägen 14. 94 kvadratmeter, högst upp i huset, två fantastiska sovrum och så det här vardagsrummet, matplatsen och köket och så där ut balkongen. Kom, vi måste gå och kolla direkt. Häng med! Nej, men det är helt magnifikt. Balkongen är extremt stor för att vara Hammarbyhöjden. Nackareservatet ser ni i bakgrunden där. Och så Nytorpsgärde finns här borta. Södervänt. Så det är sol hela dagen. Här precis ovanför finns det en markis. Det måste man ha. Man kan sitta här och sola. Det finns matplats. Man kan till och med ha ett långbord. Den här balkongen är delvis hjärtat av bostaden. Och så är det vardagsrum, matplats, kök precis innanför. Så planlösningen är absolut bästa. Det är helt fantastiskt.